Här är en hel vitlöksklyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skörd. Ja, Alfons. Vad är det vi ska göra idag? Ja, vi ska laga bananer. Och vi ska skala bananer. Jajamän. Och vi ska skiva bananer. Jajamän. Alfons har vunnit bananöppnar-VM i Aschen. 6 000 bananer på lika många timmar. Vi ska grattis. Vad är det du har gjort nu här? Jag har lagt dem i blöt då, så att det blir lättare att skala. Så har du satt små gummiband på topparna här? Ja, för annars kan de ju nypa en, och framförallt så nyper de ju ihjäl varandra. Då får du rycka av dem själv för ja. Att jag... Ja, men om du håller... Ska jag hålla här? Sådär jag någonting? På båda sidor, ja. Så håller jag den så. Då rycker vi av dem. Så där gör ett proffs. Och sen, precis. Vi kan börja stycka dem där. Du kan faktiskt börja. Ska jag göra det? Okej, okay. Då skalar man. Och det är bakåt, va? Eller ja. Framåt? Så här? Ja, nej, det är lätt. Ja, annars så, där vill, så kan du bara... Så där, ja. Okej, okay. Där har jag en banan och där är den nummer två. Och då lägger vi fondskålet där. Och där har du färska utter. Varför har du lagt om där? Mm, det är dill. Det är dill, ja. Då börjar jag så här någonting, va? Det här är danska bananer, men det finns också svenska bananer, men de är väldigt dyra så här. Så där någonting, då har jag skalat upp gjort en liten hög där. Och nu känner jag ju att det tas vidare här vid ögonen. Mm, du kanske ska ha lite bröd. Så någonting, ja. Och då ska man suga på detta. Mm, nu. Ah. Det är starka bananer detta, men... Mm. Är du nöjd med dem där? Ja, jag är nöjd med dem. Ja. Vi ska äta de här bananerna sedan. Ja. Den här är ju inte bra. Den ser inte bra ut. Om de inte öppnar sig under kokning, då är de inte bra. Då kan bli väldigt dålig magen av dem. Hur tillreder vi dem här nu då? Är man bara äter dem som de är? Ja, man lägger upp dem. Ja. Då ska vi smaka här lite grann. Mm. Tar jag en bit här. Det ska bli spännande nu att se vad det här kan, hur den här kan vara. Mm. Det är gott. Mm. Det är jättegott. Jag har ju gått upp i vikt lite grann också under den här serien. Alltså. Så det är ju inte bara det här vi äter, utan vi får ju också åka runt i landet och äta som fan på olika restauranger. Så det är ju bra. Nästa vecka ska vi koka lim och saffran och göra en bomullstopp och färga in och hålla på och skoja oss med det. Och munhuggas och sådär och prata lite sådär, precis som att vi var hemma hos varandra i varandras kök och bara kände varandra en tid och evigt.